Ja, Anders, då har vi kommit fram till brandstationen i Halmstad. Ja, och då är vi framme i ytterligare ett så här typiskt kommunalt uppdrag, att skydda för brand. Och det har ju varit lite bränder i Halmstad, men den riktigt stora var ju 1619. Så att då hade vi ju ingen räddningstjänst eller brandkår. Länge organiserade man ju så att kommunen tillhandahöll brandsläckningsredskap. Man hade ett spruthus där de stod på Hamngatan. Och i händelse av brand så kallades alla män ut och fick då hjälpa till och släcka. Men sen professionaliseras ju de här uppdragen mer och mer. Och 1901 så får vi en riktig, så att säga, räddningstjänst här i Halmstad med hästdragna fordon. Tre stycken som ni ser, alltså det är ju så, det är portarna som finns kvar, såg lite grann ut, annorlunda ut. De har fått göra spreda på 1920-talet när man fick riktiga brandbilar. Men man bygger då alltså den här brandstationen. Det är Sven Gratz, stadsarkitekten, som ritar. Han har gjort Brunnsåkersskola, och ser man utsmyckningen här så känner man igen lite granna hur han gillar att lägga in sånt här i bygderna. Och den här brandstationen då är i bruk till 1977. Och ser man en räddningstjänst idag, hur mycket fordon, hur mycket material de har, hur mycket ambulanser det finns. Nu är det ju andra, som det är landstinget eller regionen som har ambulanser där idag. Men allting fanns här. Ambulanserna stod inne på gården, två stycken, och sen var det då tre brandbilar här. Och så kunde man rycka ut härifrån, så att säga. Och det här är ju en väldigt viktig funktion för att en stad ska vara trygg att bo och leva i. Så att det var ju väsentlig. Sen så bodde ju de som hade jour, de bodde ju här inne. Men man sa också att de andra bodde gärna runt Lilla Torg. För här ringde en klocka när det blev utryckning. Så om fler skulle in eller om en reservstyrka skulle gå in, så bodde folk runt omkring här. Så då kom de springande över torget in till den här räddningstjänsten. Och den är ju väldigt väl bevarad idag tack vare att det är ett pub här. Som har i princip tagit över lokalerna. Ja, Anders, då har vi kommit till bio. Ja, stans ända numera. En gång i tiden fanns det, när jag var lite tror jag, fanns 7 biografer. Och idag finns det en kvar. Röda Kvarn, Moulin Rouge, Paris ju, som har gett namn åt det hela. Och alltså, biografer var ju ofta väldigt monumentala byggnader i och för sig. Men de andra är ju borta i Halmstad idag, men denna är kvar. Och denna är lite unik på flera sätt. Den är från 1926. Den är en SF-biograf och de hade ofta egna arkitekter i Stockholm som ritade ganska likartade biografer. Här i Halmstad valde man av någon anledning en lokal person, August Svensson. Han var inte ens riktig arkitekt, han var arkitektbiträde hos Uno Fortmeijer, att rita biografen. Och han gör detta fantastiska byggnadsverk då i lite granna, alltså antikinspirerad klassisk stil med de här stora stenkolonnerna när man går in, och skapar ju ett hus som har bestående värde och som naturligtvis byggnadsminnesförklarat, fortfarande aktivt som biograf, och det stora biografsalet tror jag är ganska intakt. Sen så finns det ju nya små salar idag också som det är en biograf. Det roliga med denna är att den är så uppmärksamma nationellt att den blir frimärke någon gång på 80-talet tror jag det var, så att den har prytt brev i Sverige, och den är ju en väldigt fin byggnad signerad av denna August Svensson, som i övrigt tror jag mest är känd för att han ritade villor och sådana saker i Halmstad.